Hotet från vänster är en bok för alla som tar organisering på allvar. Med det historiska exemplet FBI:s övervakning av Revolutionary Union och Revolutionary Communist Party lär oss Aaron Leonard om repression i det kapitalistiska samhället. Med infiltration, sabotage och övervakning slåss staten för att besegra sin revolutionära fiende. Vad kan den revolutionära rörelsen göra i sitt försvar? Vad kan gå fel? Läs Hotet från vänster och beväpna er med den historiska erfarenheten.